Min uppfattning är att det är en diktatur. Det är det. Men kommunismen i sig som en ideologi är en demokrati. Alltså, lyssna då. Förlåt, lyssna då. Ja, men kan jag få lyssna? Jag oh my god. Kommunismen som en ideologi, teoretiskt sett, är en demokrati. Praktiskt sett, nej, en diktatur, ja. Praktiskt sett är det en diktatur i Kina och i Kuba bland annat. Men teoretiskt sett är det ju en demokrati. High five, teacher! Och i Kuba och i Kina är det en diktatur. Men ja, har du varit på Kuba någon gång? Nej. Nej. Varför, alltså, diktatur för dig då? Alltså, det är en diktatur. Alltså generellt är på Kuba och som är i Kina. En demokrati är... Tyst nu, för hon kommer från Kuba. Hon kommer från Kuba. Kan hon prata om sin... Hon får gärna prata om sin uppfattning. Och sen på Kuba prata. Min uppfattning om Kuba är att det är en diktatur. Och precis så är det i Kina också. Det är en diktatur, det är kommunism. Men ideologin kommunism, alltså ideologin i teorin, är en demokrati. Man väljer, vi vill ha kommunism för att kommunismen ska fungera. Låt henne prata och sen har jag min uppfattning om kommunism. Men nu har du inte pratat mer än 10 sekunder. Hade du mer att säga så får du jättegärna fortsätta. Ja, gärna. Avbryt inte då. Kommunismen i ideologin är från en början en demokrati. Man väljer, vi vill ha kommunism i det här landet. Vilket kräver av kommunism att det blir en diktatur. Man väljer kommunismen, vi tar det steget. Vi vill ha kommunism i landet. Vi går till steg 2, det blir en diktatur. För att kunna genomföra hela kommunismens tanke måste du ha diktatur till från steg 1 till steg 10. För det är uppdelat i ungefär 5, 7, 8 olika steg. Kan vi lyssna på Kuba nu? Kan vi lyssna på henne nu som har haft kommunism i sitt land? Ja, varsågod. Får jag prata? Det är så här att vi barnen, alltså vi hatar USA och USA hatar oss. Och vi skulle, alltså jag skulle, alltså Fidel Castro, han är liksom dum på några sätt om man säger så, men det skulle aldrig kunna finnas en jävla bra president som han för att kunna liksom, för USA vill ta över oss som det var innan liksom, innan han tog makten. Och utan Fidel Castro så skulle vi aldrig kunna göra det. Det skulle, alltså, inte ens tanken liksom, det skulle inte gå. Och sen tycker jag, alltså visst, jag tycker inte att demokrati är liksom, där man går liksom och säger, men jag vill ha han och rösta liksom. Ändå om man lär på barnen hatar Fidel Castro. Han är bäst för oss. Vi skulle liksom kunna gå fram till han och liksom säga vi älskar dig. För det han har gjort så har ingen, alltså, ingen annan på hela jävla världen kunnat göra. Som han gjorde med Kuba. Det, alltså typ USA, han vill, alltså typ Kuba.
och Irak och alla de där länderna. Och de har aldrig liksom kunnat lyckas. Kuba och de andra länderna liksom, så nu har kunnat liksom säga nej, det här går inte liksom. Och ändå, alltså jag får jag säga typ att om du tycker att Fidel Castro är liksom diktatur, ska du kunna, alltså du ska åka till Kuba först och se hur det är där. För inte, alltså jag lovar. Men Kuba, okej. Nej, nu var det min tur. Jag har inte sagt något. Det var min tur att prata. Okej, nu är det Igos tur att prata. Nej, först. Igos säger vad han har att säga. Jag säger vad du vill säga. Innan det är min tur. Jag tänker köra. Jag tänker inte lägga vikt och säga om det är jätteviktigt. Men grejen, jag tror att en svensk behöver se mer än svensk demokrati. Och mer än, alltså demokrati som det är i skolan. Om man ska förstå Kuba. Jag förstår inte Kuba, det kan jag säga. Kuba, alltså men, Kuba förstår man lyssna. För att för mig, jag förstår delar, för jag håller med delar av det. Men sen när man förklarar så blir det bara fel i politiska debatter och allting. Och därför så tror jag att, alltså ser man med svenska ögon, alltså har man bara varit i Sverige, har man bara sett hur politik funkar i Sverige, då tror jag inte man kan se det. Nej. För att det är andra dimensioner, det är andra frågor. Det är andra för jag vill jättegärna se Kuba och jag tror att så som en svensk skulle definiera Kuba eller diktatur, jag tror inte det funkar i Kuba och därför vill jag se Kuba. Men jag tycker en svensk innan de åker hit och liksom babblar massa skit som de gör, för de suger, alltså de slickar röv på USA. Så borde de åka till Kuba innan Kuba och liksom se hur kubaner själva vill. Alltså, får jag göra en 5 sekunder? Absolut. 5 sekunder är att jag tror inte att det räcker med en stund på Kuba. För jag tror att man måste vara där ett tag och landa lite i landet. Och fatta hur exakt. Tills man får kultur. Typ på. Som när vi åkte till Kina och märkte det. När vi som går i Kuba och aldrig åkt utanför Kuba, så säger de typ, men vi har varit Fidel Castro, han är dum i huvudet. Och men det är som svenskar. Och sen, alltså jag själv, när jag bodde på Kuba så jag liksom, jag hatar Fidel Castro, han är dum i huvudet. Han är liksom så här. Det är bara bullshit. Du ska åka, alltså. Du ska åka utomlands. Det spelar ingen roll i Sverige, Miami, Spanien. Alltså bara liksom åka, du vet, utanför Kuba. Och sen liksom ska du få liksom. Du vet, en bild av hur det är. Ja, exakt. Du vet hur det är. Men vad säger du? Det är det jag vill säga. Jag var i Kanada i 3 veckor. Träffade alla kanadensare och åker till Kuba på semester. För att det är bra. För att det är billigt. Nej, men det är bra är det också. Det är fint. Alltså, okay. Kuba är fint. Men Igo, nej, nu håller du käften för jag säger det. Säg det du vill säga. Nu är det min tur. Du sa att kommunister blir valda. De blir inte valda. I vilket land kan du nämna att kommunister blir valda? Jag frågar inte på Castro. Tyst nu. Kuba, snälla. Nu är det min tur. Det här är demokrati. Nu är det min tur. Är du med på det? I vilket land har det blivit en valkommunist? Får jag prata nu? Ja, absolut. Får jag svara? Ja, du får svara. Jag sa, ideologin är att... I de länderna där kommunister har blivit valda, sa du. Vill du diskutera med mig? Jag vill att du ska nämna länderna där kommunister blev valda. Får jag prata nu utan att avbryta? Nej, du ska nämna det jag ställer frågan på. Nej, de har inte blivit valda. Och ändå säger du det? Varför säger du att folk har blivit valda i något land där de inte har blivit det? Det jag sagt är ideologi. Vet du vad en ideologi är? Vi ska in och debattera nu. Kom, följ med nu. Jo, det ska vi fan ta med. Men gå.